Skater. Hej då. Vi håller på att repa en ny låt, men det är dags för paus. Och snabb fråga. Hur får man en skunk att sluta lukta? Håll för nosen. Skratt är vår favoritgymnastik. Och vi älskar presenter. Den var bra, du. Men nog skämtat nu. Vi har en massa olika saker. Faktiskt så älskar vi att resa. Kolla, här är vi på stranden. Det är en skämtbild. Hoppas ni gillar att ha vår parfym på er. Snacka om blåsning, va? Kom ihåg, krama hårdare, le större och skratta högre.